Det är kul att det är så bakgrundsrobotar som åker. Ja. Tar du nu omväg? Nej. Nej, ska trilla. Shit. Kom igen nu, kom igen. Stå inte där borsta. Kom igen. Du vill inte stå högt på vänster. Det är dubbla batterier. Jag fastnar. Fan. 15 sekunder. Ja. Det var lite tråkigt final alltså. Ja, Buffels är den enda som har varit kom in på 3 poäng. Ja, men Kom in på 3 poäng. jag kom in på 3 poäng. Ja, förra matchen. Med Lynch. Byt sida. Jävla snabbt. Ja, den är grym på bra underlag. Ja, trampar nästan på den. Sätter ni i korridoren också? Sätt oss fri. Vi ska släppa alla med. Det är det enda som jag inte kommer hitta. Ja, är ni beredda? Yes. Klara, färdiga, kör. No! Kom igen. Släng fel håll. Åh, den passar. Ja. Det är den rännan där. Och kan det komma in? Får du visa vad gör nu? Titta, är ni Är det över? cross? That finishing. Är det cross i finalen? Vänd om, backa. Det kanske. Nej. Ja. Nej. Jag går med 2 poäng. Ja, där ja. Det är 2 poäng. Åh, jävlar. Det här. Ja, titta. Det är roligt att kolla här. Det var den. Vänta. Det är läskigt. Vi var fan samla på det. Kom igen. Stopp in den med sparken. Stopp in den där. Den snabba jäveln. I can't control this. Ja. Här är slut. Då har vi en vinnare. Applåder. Grattis.